Vällingby, en tisdag morgon. Klockan är strax 17:30 på tisdag morgon den 23 maj år 2017. Lite småkyligt, men våren har precis börjat. Som man kan se på träden, de börjar precis blomma. Det här är en vanlig arbetsdag, så det är inte så mycket folk ute ännu. Kanske om en halvtimme, en timme. Jag är ute på en morgonpromenad. Frisk, härlig luft. Det har precis småregnat, kan man säga. Så det kanske kommer regna mer idag. Det här susande ljudet vi hörde tidigare i bakgrunden var tunnelbanan som åkte förbi. Som finns till höger. Medan jag går här så kan vi lyssna till fåglarna här. Fågelsången. Här vid tandläkarklinik, tandhälsa. Här borta bakom svarta taxin har vi Bergslagsvägen. Och när vi kommer ut från det här promenadstråket så kommer vi till en rondell. Där Bergslagsvägen skiljer sig åt. Ena delen går till Kista, Husby, Spånga, Pinsta, andra går mot Hässelby. Så. Vackra träd. Det här är inspelat på en Huawei mobiltelefon för 999 kronor. Min LG G3 har displayen gått sönder på. Ganska bra valuta för pengarna för 999 kronor. Kameran kanske inte är lika bra. Kirunagatan 70-84 står det där.
Och där hade vi buss 541 som passerar som går mot Järfälla. Ja, här har vi rondellen. Inte så mycket trafik just. Ska filma någon minut till. Vi ska se var västerdelen kommer komma ur tunneln här borta. Här har vi en kul att se. Det är 17 km till Ekerö. Alvik 8 och Kista 9. Här borta har vi Trafikverket. Så här står det. Här bygger vi E4 förbifart Stockholm. Det ska vara klart. Nu är det 2017. Jag tror det är väl någon gång 2022 eller något sånt. Och här kommer trafiken ur som går i tunnel under Ekerö. Och kommer upp i andra änden någonstans Skärholmen, Liljeholmen. Bron ovanför, det är tunnelbanebron. Och vi har lyckats svepa över rondellen, sen är det klart slut för idag. För minnet i kameran räcker nog inte till att spela in så mycket mer. Det här är inspelat i Vällingby. Klockan är strax över 05.30 tisdag morgon den 23 maj år 2017. Inspelat av Gagarin. Lite trafik. Och här ska jag promenera rakt framåt en bra bit. Klart slut.